Sista låten heter In Our Eyes. Hoppas ni gillar den. Kanske några som har hört den, jag vet inte. Jag känner igen några ansikten här. Vi hoppas det. Vi hoppar i alla fall, eller hur? Ja! Ja, det är bra. Är vi med här bak? Nej, det var lite strul här, tror jag. Vi hade lite teknikstrul här innan. Det är snart på gång. Kör vi i alla fall, eller? Right. Okej! Okay. Oh,